Ja, Johan Skinnars. Vinst mot Visby Roma hemma. Kort kommentar om matchen. Ja, det känns som en enda stor dimma hela matchen nästan. Det var lite krampaktigt och ja, lite sådär. Men jag tycker vi kontrollerar matchen och vi gör en bra prestation med tanke på förutsättningarna. Och Visby kan ju spela avslappnat och så, men jag tycker att vi jobbar ner dem. Och det är väl det som har varit vårt signum nu på slutet, att vi sliter hårt för våra poäng och vi förtjänar dem till slut. Mm. Det var lite motigt i första där, men hade ni någon snack mellan perioderna eller? Ja, det är klart vi pratar om det liksom, att det är lite krampaktigt och så, men det är bara att släppa loss och det är inte så lätt som man kan tro och liksom checka fast dem och sådär, men vi försöker. Jag tycker i andra vi lyckas ganska bra med det, att vi tröttar ut dem som är absolut viktigast i andra perioden, att de får långa byten i egen zon. Och sen visst, vi gör ju tre mål också, och det är klart att det hjälper ju till såklart. Ja, vi konstaterar helt krasst att vi är hockeyallsvenskan. Om vi skulle summera säsongen som har varit, lite kort, hur gör vi det? Ja, vad finns det för bra ord? Berg- och dalbana. Det är otroligt tuffa perioder, blåst ordentligt kring spelare och ledare och styrelse och lagledning och så vidare, men i slutet så är vi som bäst när det gäller som mest, och det är en styrka som vi hade förra året och vi upprepar det i år igen, och det ska man inte underskatta, för att det finns en, som jag sa, en kraft i den här föreningen och i den här arenan som ja, det ligger och vibrerar. Det känns som att det är bra grejer på gång framöver. Mm. Vad var det som gjorde att vi liksom knöt ihop det trots allt, när det, som du sa, att det var stökigt i föreningen? Nej, ja, men det är ledarskapet. Det är ingen snack liksom. Det är Mats och det är Niklas och det är Pernem som är klubbdirektör liksom. Det är ingenting att fundera på. Alltså, det är klart och tydligt vad det är som gäller. Det är bara att ställa sig i ledet och jobba och förtjäna den lönen som man får. Och spelarna har ju en efter en liksom ställt sig i det här ledet och verkligen bidragit och hjälpt laget och den här föreningen kvar i den här serien som ju var målet när vi gick in i augusti där. Och visst, det kanske är misslyckande att komma sist i serien, men summa summarum så spelar vi allsvenskan nästa år och vi är revanschsugna. Ja, som sagt, vi Södertälje spelar ju hockeyallsvenskan nästa år. Du då? Först några tankar? Ja, nej, jag har sagt till agenten att vi pratar efter säsongen och sådär. Jag trivs otroligt bra i stan här och i föreningen, och det är en fantastisk arbetsplats. Bland de bästa jag haft, helt klart, och jag hoppas och tror att jag får vara med på det här tåget framöver. Men jag tar inte ut någonting i förskott, utan jag är ödmjuk inför uppgiften och hoppas jag får chansen. Det låter som du var kvar i alla fall. Vi får se. Ja. Nej, vi hoppas absolut. Vi hoppas att det syns nästa år. Ja, detsamma. Tack så mycket. Stort grattis.